Vi står här nu vid 10:e slussen alltså. Det första Balsa von Platen gjorde det var att köpa in mark. Han köpte in 1900 tunnland mark ifrån Sjötorp upp till Ben. Han köpte in 126 meter bred mark. Kanalen är 23 meter bred, 3 meter djup. Men sen är mark bredvid då. Och det är ju vi som äger det, va? Det är ju staten som äger det, så vi står på vår egen mark nu. Häven Orkvarn var han tvungen att köpa in lite mer mark. Så här har han köpt in bredare mark. För strax borta för här, ett par kilometer bort, där ligger det stora mossar som ni kallar för fredsbärsmossar. Och de var han tvungen att dika ut lite först. Innan de kunde börja på gräva det, annars har de fått för mycket vatten i kanal. Då fick de gräva en bäck där, som vi kallar för Västra Bigraven. Och en bäck där på andra sidan kanalen, som vi kallar för Östra Bigraven. Innan de började gräva kanal. Så det var mycket jobb innan, va? Mm.